fan, jag har jättestort huvud. Jag ser cool ut. Nästa cykla. Vi laddade. Ljudet. Ja. Jag får lätta det. Utmanar oss. Ja. Känns det bra? Ja. Då rullar vi ut vägen och kör lite stig sen. Nu kör vi in på stig så hitta lättare växel. Ja. Men vi fortsätter på en gång. Nej, då går vi. Det är helt okej. Bra jobbat. Vi kan gå vidare för nu är det bara att dra upp. Det är bra, nu är hjärtat på att jobba. Bra jobb. Ja, men vi fortsätter. Ja, men nu är det inte lika. Hemskt, men att det backar. Det är inte bra att äta gott. Cyklar vi inte. Ja, ett blåbär ni. Jättefint. Jävla utsikt där. Nej, men vi kan fortsätta. Här cyklar vi inte. Vi går sakta ner över. Här är cykelbart. Kan cykla nu? Håll bromsarna bara så att ni känner att det är.